Jag heter Johanna Blom och jobbar som lärare på Ytterbyskolan, matte, NO och teknik. Det bästa med att vara lärare det är att det är ett omväxlande jobb. Man vet aldrig vad som kommer att hända och man är mitt i smeten hela tiden och får vara där och påverka. I Kungens kommun så jobbar vi jättemycket med att försöka få en likvärdighet bland skolorna kring att få eleverna att lyckas.